Indunion WI310 är en robust wifi-enhet för uppkoppling av trådlösa nätverk. Häng med, ska jag berätta mer. Indunion WI310, det är en robust trådlös nätverksenhet med wifi som har stöd för 802.11b, g och n, alltså hastigheter upp till 150 megabit per sekund. Den har en AES 256 bitars kryptering, vilket gör uppkopplingen mycket säker. Den är då IP67 och 68 klassad. Den kan monteras direkt på antennmast med medföljande fästen eller skruvas upp på vägg eller apparatskåp. Den spänningsmatas med hjälp av Power over Ethernet och där medföljer en nätadapter. Det gör att du strömmatar den via nätverkskabeln, och sen så finns det också en utgång på ena sidan för att spänningsmata ytterligare en enhet, till exempel en nätverkskamera. WI310, den kan fungera som accesspunkt, den kan också fungera som repeater och den kan fungera som brygga för att länka samman ett par nätverk. Den finns i två modeller då, för 2,4 GHz och för 5 GHz. Mer information om Indunion WI310 hittar du på vår hemsida, och vi är inte längre än ett samtal bort om du har några frågor. Tack för att du lyssnade.